5, 4, 3, 2, 1, kör! Ja, lite höger här framme. Ja. Böj på. Och höger igen. Och sen vänster här framme vid krönet. Och sen höger här framme. Bra! Och sen vänster här nere sen. Och höger här framme nu. Höger. Sen lite vänster och sen höger och sen vänster igen. Vänster här framme nu, ja. Höger, höger, höger. Ja, och höger här framme igen. Ja, och vänster igen, vänster igen. Ja, ligg kvar. Ja. Och höger upp här nu, höger upp. Sen rakt över krön. Lite vänster här nere nu. Och sen höger vid stenmurarna. Och vänster här framme. Kommer 90 grader vänster längre fram här sen. Ja. Höger först här nu. Och sen 90 grader vänster har du här uppe. Ja. Vänster igen här nu, ja. Och vänster, vänster, vänster. Och sen vänster igen här. Och sen rakt över krön och sen höger efter. Och sen vänster efter krönet här nu. Och sen höger här nu. Skarp höger. Ja, och höger igen. Och rakt här. Och höger här borta nu. Och sen lite vänster efter krön. Vänster efter krön. Ja, kom igen. Höger här nu, höger, höger. Och rakt. Sen höger här framme. Sen rakt över krön och sen lite höger. Kommer 90, vänster här nu och sen 90 grader här höger. Här nu höger 2. Och höger här framme nu, ja. Sen vänster. Bara lite kvar. Bara ge på, bara ge på. Höger, höger. Och vänster, vänster. Och sen kommer 90 grader vänster här framme nu. 90 grader vänster. Sen lite höger. Och sen krön och sen lite vänster efter krönet. Bara ge på. Höger här framme nu, höger. Böjer på, böjer på. Och sen lite höger över krönet, lite, lite höger. Och höger här igen nu. Och vänster här nere. Vänster. Och lite höger och sen vänster. Och höger igen. Var lite på, var lite på. Och vänster här nu, vänster. Och sen 90 grader höger här framme sen. Vänster här först. Höger, höger. Och 90 grader han kommer här nu. Bara ge fullt. Ja. Och sen vänster här framme. Och sen höger. Däcket klarade sig höger. Och vänster. Och höger. Och sen vänster upp över krön här nu. Och höger ner efter krön. Och vänster här framme. Och vänster igen. Skojar du? Och höger, kom igen. Och vänster upp här nu. Och höger, höger, höger. Jag har ingen... Och vänster. Funkar? Ja. Vänster igen här nu. Och höger. Och höger igen
här nu. Höga 90 grader. Sen vänster. Och höger. Sen kommer H0 höger här framme nu. H0 vänster, förlåt. Vänster här framme. H0 vänster. Helvetes jävla. Och höger här nu. Höger igen. Och vänster här framme. Jag har inga dumheter nu, det är liksom redan kört så. Vänster, vänster, vänster. Och höger. Hur långt är det kvar? Höger. Vi har 3 kilometer kvar. Vänster upp här nu. Ska du stanna upp hit eller? Ja, vi gör det va? Ja, inte ytterkurvan här kanske. Här? Här. Vi, ja, det är liksom ändå. Skitsamman då. Ja, det är dumt att köra sönder bilen. Ja, bara kör. Höger här nu. Kör vi bara igenom liksom. Ja. Och vänster. Och höger. Och vänster och höger. Och höger igen. Och vänster, ja. Och sen lite vänster här framme. Och sen höger här. Och sen krön och vänster. Och höger igen. Och vänster efter krön. Är det inte? Och höger här, sen kommer H0 höger efter högen här framme. Helvete vad sten. Här. Oj, höger. Och vänster. Och vänster igen. Och höger. Och vänster. Och sen höger. Och vänster igen. Och vänster framme. Och sen höger. Och höger här, ja. Och vänster igen. Och höger upp. Och höger. Och sen vänster. Och höger igen här nere. Och vänster. Och vänster igen. Och sen höger över krön här. Och vänster. Och höger över krön och sen vänster. Och sen höger här framme. Och vänster igen. Och vänster igen. Och sen höger upp och sen vänster. Och höger här fram igen. Och sen vänster, vänster, vänster. Och höger. Och vänster, vänster. Och höger upp. Och höger. Och vänster här framme. Och höger och vänster. Och höger igen här uppe. Och vänster. Och sen kommer varning här sen. Efter vänstern kommer varning
bro med räcke. Okej. Okay. Vänster här och sen höger över bro och räcke och sen vänster. Sen höger upp här nu. Och sen börjar asfalt här borta, sen höger. Vänta igen, förlåt, här i vänstern. Asfalt. Och sen höger. Och sen mål.